Jag klarar det här! Jag fixar det! Åh, inte krascha, inte krascha, inte krascha! Jag klarar det! Woho! Sola! Patrik! Svara mig! Såg du det där, eller? Jag lyckades flyga! Imorgon reser vi söderut mot Mexiko. Som ni vet kommer inte alla följa med på migrationen. Va? Varför får inte jag följa med? Du är inte redo. Ingen förväntar sig något av mig. Sluta försöka vara som alla andra. Och vad menas med det? Gör på ditt eget sätt. Monarker, gör er redo att lyfta! Det kommer äntligen hit en ny svärm med fjärilar. Och vi ska käka allihop. Vi hinner inte. Du måste göra det. Va? Du måste flyga. Äventyr ligger i luften. Vad hände med den kaxiga killen som letar efter äventyr? Wow, kom igen nu. Coolt! Jag grejer det! Snälla, låt mig bli till en fjäril nu. Låt bara mig bli dina ögon. Akta! Du måste bara tro på dig själv. Fjärilen Patrik på äventyr.